2219 eller 2255. Fia har ett lån på 50 000 kronor och betalar 4,5% i ränta. Räntesatsen minskar med 0,5 procentenheter. Hur är större minskningen i procent? Så har vi gamla värde där som är 4,5 procent och skillnaden där. Det är det minskar med 0,5% procentenheter. Så det är den som är skillnaden. Så har vi förändringen. Så har vi skillnaden 0,5. Det är där med det gamla värdet 4,5%. Så det är 0,5. Det är där med 4,5. Så har vi 0, cirka 11. Det är där med 100%. Så får vi 11%. Ett annat sätt att göra det är att vi har gamla värdet som är 4,5. Nya värdet måste vara 4,5%. Så vi drar med 0,5 procentenheter. Så har vi 4. 4,0%. Så förändringsfaktor blir det nya värde 4 dividerat med 4,5. Så 4 dividerat med 4,5. Då får jag 0,888. Och 9 kanske säger vi där nu då. Reducerar vi med 100% så får vi 88,89. Så förändringen nu då. Är lika med 100%. Subtraherar med 88,89%. 100%. Så 100. Subtraherar med. Så får vi 99%. Förlåt. 4 dividerat med 4,5. Multiplicerar med 100. Den skulle jag göra. Subtraherar med. 100 subtraherar med den. Så har vi 11 också. Procent. Ja, det är exakt samma. Ni får bestämma vad ni vill använda. Vilken metod vill ni använda?